album. Och nu ikväll dansar hon med Tobias Karlsson. Det här var rå. Det här var naturligt, Carole. Det här var inte blå kristen. Det här var superb. Det var väldigt rörande. Och jag är jätteglad för att Tony såg en del av mitt hjärta. Passodobel, så är då den tjurfeta dans. Vi ska få fram den här passoglöden. Passionen inuti. Ja. Sagt passionen och jätt ner i golvet. Passodobel, det känns ju väldigt härligt, passionerat. Ser otroligt vacker ut och någonting jag sett fram emot. Men det här, det kräver ju liksom lite grann lite bitter mamma. Du har ju perfekta passofingrar. De är så här nästan bakåtböjda. Kolla, det där. Jag har ju de här fingrarna, va? Jag vill, kan göra så här. Så att du kan ju göra så här. Så då kan jag jobba med mina fingrar. Och vad händer sen? Det där var fint. Ja, och stå. Oj. Det här blir mycket att lära sig. Men just nu, vi bryter ner varenda moment och takt så att jag verkligen sätter händerna och huvudet rätt. Och samtidigt så gör det åt ett annat håll och baklänges och upp och ner. Appa. Alltså, de är ju stora som, ja, hus och larger than life. Oj, så blir mycket. Give me a man. Jag tycker det är för mycket fokus här. Alltså, nu är det ju bara att ta in allting. Det är en mer passion som man bara... Huh! Alltså, man får ju gå in i någon slags roll. Passador, kom till lilla man. Smälla i sig lite mer kryddor, kanske tabasco, fram med tjurfäktningskäpen. Fram med både det ena och det andra. Fram med passionen. Passionerat. Alltså, jag tror att det finns här inne. Hallå? Carola och Tobias i en passodoble. Fina människor, så lyssnar vi på Dermot. Från första tonen i musiken, då var det drama. Från start till slut. Jag vill säga, när vi tänker passadoble och en kvinnlig förebild, som jag oftast tänker på i det sammanhang, vi tänker Carmen. Hon är eldig, hon är passionerad. Precis som du var. Det var så mycket bra här. Dina positioner, koreografin... Give me a man. Du kan få mycket man du fan vill. Ja, det är skönt, det är mer än jag som... Ja, du Carola, ja, just i passodobel så ska vi försöka få fram både en flamenco, vilket är det här som Tobbe pratar om med händerna. Sen har vi något som heter gypsy dance, vilket är mycket, mycket involverat både med blicken och med kroppsspråket. Och sen har vi då tjurfäktardelen. Du bemästrade alla tre och fick fram alla tre. Och sen tycker jag du... Det jag skulle vilja ha lite mer av. Jag känner den energin som är där. Jag tycker bara du skulle liksom slita ut håret på slutet och släppa det allra sista. Så hade jag varit ändå mer nöjd. Ja, precis. Men annars, imorgon, dansmässigt och danskvalitetmässigt var det väldigt bra. Grattis.
Du gjorde någonting som var alldeles unikt i Let's Dance historia för mig, och det är mycket som har hänt ikväll. Du kom ut som en kvinna i Paso Doble och inte slängde dig själv i en underlägsen läge. För ofta vi pratar om mannen ska dominera, men det är fel. Mm-mm. Du är hans jämlik, du är solid, du är power, du är earthy, du tog din plats, du överträffade alla mina förväntningar ikväll. Det här är vad jag vill ha från dig och med nästa vecka. Ja, men underbart, yes! Där satt den, Carola. Puss och kram, lycka till Tobias och Carola. Ja, älskade du Carolas eldiga passadoppel så ringer du 099 414 05 eller smsar Carola till 72 400. Carola och Tobias, wow, wow, wow. Men du Carola, hur har du gjort för att få fram den här dramatiska sidan? Det är inte så svårt. Det är inte? Nej. Du har den där inne? Ja, det har jag. Och det visste Tobbe hela tiden. Jo, men det är, man, det är härligt. Ja, visst är det? Man får agera ut de där sidorna. Ja, men det är en tjurfäktardans. Det ska man ju inte... Jag, just med låten så blir det ju allt möjligt. Men alltså det är ju någonting som... Vad är det? Spansk och latinamerikansk? Mm. Men den stora frågan är, vem av er är tjuren? Ja, han är någonstans där ute. Ja, spännande. Vi kollar vad Görin säger. Dermot Clemenger. Amazing. Tio. Wow. Ann Wilson. Det bästa så långt. Tio. Och Tony Irving. Tio. Hey! Det bästa så långt. Grattis Tobias och Carola. Tack så hemskt mycket. Oh, känner du dig nöjd? Ja. Ja, jag skulle kunna göra en gång till. Känner du bara där hemma, ge mig en Carola i kvartsfinal. Då får du ringa eller smsa. All info hittar du här. Och nu har ju alla dansparen dansat. Och då kollar vi lite grann hur det ser ut på resultatlistan. Då har vi Kay och Hugo längst ner på 23 poäng. Och så har vi delad där uppe Carola.